Esplanadparken. Visste du att det förr i tiden fanns skorbetande i den här parken? Föreställ dig hur det såg ut då. Folk brukade komma hit för att köpa mjölk från herdar. Nu för tiden kan vi gå och köpa mjölk i Siva på södra esplanaden. När den sedan blev en park brukade alla svenskspråkiga promenera på norra delen, där vi nu för tiden har Ben & Jerry's, och alla finskspråkiga brukade stanna på södra delen. Är det inte trevligt att veta att vi samsas så bra nu för tiden? En annan intressant sak är att det finns en enorm vattenreservoar under parken. Det finns 25 miljoner liter där nere och det är lika mycket vatten som i 10 olympiska simbassänger. Man kan ändå inte dricka det utan vattnet används i värmeelement i närliggande byggnader.